Hej! Jag heter Mats Westerberg. Jag är professor i entreprenörskap och innovation vid Luleå tekniska universitet. I den här korta videon kommer jag ge en snabb introduktion till Carol Dweck's mindset-teori. Så vad handlar mindset om? Ja, det handlar om skillnaden i vår tro på vår intelligens och förmåga. Personer som tror att intelligens och förmågor främst kommer från naturen, att det är medfödda, det har ett huvudsakligen statiskt mindset. Medan de som tror att intelligens främst kommer från utveckling och lärande har ett huvudsakligen dynamiskt mindset. Jag ska försöka visa hur viktig denna tro är baserat på bland annat Dweck's egen forskning. Hon har studerat det här i över 25 år och sett mycket viktiga skillnader. När vi tror att vår intelligens är statisk, att vi har det vi har sedan födseln och inte kan göra något åt det, agerar vi på ett visst sätt. Om vi däremot tror att vi kan utveckla våra förmågor och intelligens, agerar vi på ett annat sätt. Låt oss titta lite närmare på det här. Målet i livet, om du tror att du föds med dina förmågor och intelligens, är att visa upp det du är bra på och undvika visa upp det du är dålig på. Det innebär att man undviker utmaningar och att man inte ens försöker göra något som man inte behärskar redan från början. Man tänker helt enkelt, om jag inte behärskar det här mer eller mindre på en gång så betyder det att jag är dålig på det. Så varför träna på någonting som jag inte kan? Därför blir också feedback någonting som gör ont. Ja, men jag vet att jag är dålig på det här. Så att du behöver inte strö salt i såren. Och att se andra lyckas blir en sorglig påminnelse om min egen oförmåga. Så om du drivs av ett statiskt mindset utvecklas du inte särskilt mycket. Eftersom du tror att du bara har de kompetenser som du har just nu och inte någonting mer. Å andra sidan, om du har ett dynamiskt mindset blir en utmaning någonting att lära sig av. Och ett hinder, det är någonting man ska försöka ta sig förbi genom att försöka igen och igen. Ansträngningen är vägen för att nå framgång. Och feedback, det är någonting du kan lära dig av. Och här blir andras framgång då en källa för inspiration istället för någonting som får dig att känna dig dålig. Så om våra elever har ett mer dynamiskt mindset är det mycket troligt att de kommer att anstränga sig mer och utvecklas. Kanske är det värsta med ett statiskt mindset tron att om du måste anstränga dig för någonting så betyder det att du inte har talang att bli bra på det här. Vi vet nog alla att vi har behövt anstränga oss för att bli bättre oavsett vad det gäller. Och det här är ju mycket viktigt för våra elever att förstå. Ja, inte bara elever utan för oss alla. Dessutom är det nu helt klart att forskning inom neurovetenskap ger stöd för att det är det dynamiska mindsetet som är närmare sanningen. Tidigare visade forskning att hjärnan var statisk och att den i princip bara förfaller med tiden. Men nu vet vi att hjärnan har en förmåga att förändras, en så kallad plasticitet. När vi utmanar oss själva och när vi utför svåra uppgifter så skapar hjärnan nya kopplingar, vilket gör att vi kan lära oss och utvecklas genom hela livet. Genom att träna våra hjärnor blir vi smartare. Det har genomförts mycket forskning om mindset och några av resultaten visar att när vi har ett statiskt mindset så strävar vi efter att behaga andra. Vi gör alltså saker inte för vår egen skull utan för andras skull. Prestationen står i fokus, inte lärandet. Ansträngning betraktas som något negativt och misslyckande är något som vi verkligen vill undvika. Man använder heller inte många strategier utan man ger upp lätt. Å andra sidan, de som har ett dynamiskt mindset fokuserar mer på lärande och att bli klokare, skickligare och mer kompetenta över tiden. De vet att deras nuvarande kompetensnivå inte är slutstationen utan att de har möjlighet att fortsätta utveckla. Ansträngning ses som en nödvändighet för att nå framgång och misslyckande betraktas inte som ett hinder utan som en möjlighet att lära sig och försöka på ett annat sätt. De använder sig av olika strategier för att uppnå sina mål. En viktig upptäckt som Carol Dweck gjorde är att feedback påverkar vårt mindset. Om vi ger feedback till elever, till våra barn eller kollegor baserat på hur smarta de är, vad smart du är, vad duktig du är, då förstärker vi deras statiska mindset. Och det handlar att om man då får den här feedbacken så betraktas man som smart och vill fortsätta känna sig smarta.
Och det blir ju för ett problem då när man någon gång inte gör någonting som fungerar. Om vi istället ger feedback och berömmer ansträngning, vilken strategi man tillämpar och att man aldrig ger upp, då främjar man istället dynamiskt mindset. Så det är verkligen viktigt hur vi ger feedback. En annan viktig insikt från forskningen är att vårt mindset är möjligt att förändra. Ja, det bygger ju på hur vi ser på oss själva. Det är ett mindset, ett sätt vi tänker helt enkelt. Och jag tror ju att vi till mans känner igen oss att vi ibland visar upp ett statiskt och ibland ett dynamiskt mindset i olika situationer. Ibland kan vi känna att vi inte kan förändra oss eller klara av någonting, medan vi inom andra områden känner oss övertygade om att vi kan lära oss nästan vad som helst. Det har mycket att göra med den specifika situationen vi befinner oss i. Så en viktig uppgift är att förstå vilka situationer som får oss att känna oss mer statiska och anta då ett statiskt mindset och vilka som får oss att vara mer inriktade på tillväxt och utveckling. Det är viktigt att komma ihåg att vår omgivning spelar en stor roll för vilket mindset vi antar. Så vi behöver alla vara medvetna om att alla aktörer runt omkring oss påverkar det här. Slutligen är kunskap viktig. Om vi har ett statiskt mindset beror det inte på att vi har haft dåliga föräldrar, dåliga lärare eller dåliga ledare. Det beror oftast på att vi inte är medvetna om konsekvenserna av hur vi bemöter varandra och ger feedback. Därför behöver vi lära oss mer om detta. Genom kunskap kan vi bli mer inriktade på lärande och utveckling. Till exempel så inleder jag alla mina kurser med att lyfta det här med mindset och informera om skillnaden mellan ett statiskt och dynamiskt. Detta kan ha stor betydelse för att hjälpa till att ändra en deltagares mindset mot ett mer dynamiskt. Det är också viktigt att visa att vi i skolan jobbar målmedvetet med att träna olika kunskaper och förmågor. Och att ta sig an olika utmaningar ska vara en naturlig del av processen. Det är inget fel att det finns hinder i vägen. Det är bara en del av livet. Att inte lyckas på en gång är inte ett tecken på att man arbetar fel, utan på att man verkligen lär sig nya saker. Genom att visa detta blir det lättare att söka hjälp och man undviker känslan av att känna sig dålig. Jag har själv då försökt använda mig av detta tillvägagångssätt sedan jag lärde mig om mindset. Och det har varit mycket användbart för mig. Och även mycket uppskattat och jag har delat denna information med mina kollegor och det jag undervisat. Om du vill lära dig mer om ämnet så rekommenderar jag Carol Dweck's bok om mindset. Den ger en omfattande överblick och utforskar olika områden inom mindset. Jag hoppas du nu är övertygad om att det här kan vara givande för dig och dina kollegor och dina elever och därmed vill arbeta med mindset. Jag önskar dig lycka till i detta arbete.